Välkomna till avsnitt 55 av podden Tobias Ered pratar. Idag ska jag faktiskt snacka lite med komikern Sandra Westin om, jag vet inte om det, när du bodde i Tyskland delvis. Ja. Och sen även kanske det här att vara en mamma som inte kan laga mat. Ja, var väl också något ämne som vi kanske hade tänkt att beröra lite. Ja, det kan man. Men välkommen Sandra. Tack så mycket, tackar. Jättekul att du vill vara med. Jag har aldrig varit med. Så att jag är verkligen helt ny på det här. Det känns ju hedrande att det här är första podden du någonsin är med i faktiskt. Ja, det är spännande. Ja men det kommer att bli roligt, tror jag. Men vem är du lite snabbt? Alltså, ja, jag bor i Staffanstorp och jag har en man, 3 barn. Och född i Stockholm, men vi flyttade faktiskt ner till Staffanstorp när jag var liten. Mm. Och då tänkte jag aldrig mer komma hit. Nej. Men sen bodde jag 10 år i München. Och bodde lite i Malmö och sen plötsligt när man hade 3 barn så var det ganska bra att ha föräldrar i närheten. Så då blev det precis Staffanstorp igen. Just det. Och jag älskar teater, hatar att laga mat och älskar fotboll. Och jag jobbar som svallärare. Det är för de barnen från 1-6 som har svenska som sitt andra språk. Okej. Okay. Mm. Så vi jobbar också med svenska språket och jag tycker det är jättekul. Det låter roligt faktiskt. Det stand-up är ju också rätt mycket att man jobbar med betoning och vad det kan bli fel och sådär. Mm. Så att man har nytta av det där. Det kan jag tänka mig. Har du dragit något skämt för dem också då? Vissa barn måste man först lära känna ordentligt. Och en del kan man skoja med att de förstår och en del då blir det väldigt, alltså när det är små barn så får man hålla lite inom vissa gränser för det kan bli flippa ut väldigt mycket. Det kan bli svårt med ironi kanske också. Ja, och sånt där. Precis, en del fattar inte ironi och en del om man sen ska jobba så har de flippat ut, så att det gäller att skämta på rätt sätt med en del barn, men inte alltid som det inte med alla. Ja, men just det. Men sen du nämnde fotboll. Jag vet att du håller på med något spännande. Gå fotboll heter du. Det ser jävla, det låter inte spännande. Jag ska erkänna att det gör inte det. Men det kan säkert vara roligt ändå. Så jag tänker det var just en artikel faktiskt i Sydsvenskan i lördag, tror jag. Att det är ju för oss gamla gubbar och kärringar som har fyllt 40-50 plus som har spelat mycket fotboll. Och jag har spelat när jag var yngre. Och så spelar jag i Korpen. Men sen när man då blir lite äldre så har man kanske fått en pajad vrist eller knä. Och då, jag brukar säga på engelska för det är lite coolare. Det är walking football. Det är att man ska gå. Alltså man har en fot i marken hela tiden. Och man får inte tackla. Så då kan killar och tjejer, eller gubbar och kärringar, spela tillsammans. Jag måste säga att det låter briljant. Ja, det är faktiskt måste jag säga. Just alla som har spelat som tycker det är kul att hänga lite innan och snacka lite skit. Spela och man får ju passa, man får skjuta, man får dribbla, inte tacklas och då kan man spela blandat. Så just det är i Malmö faktiskt på lördagar klockan 10 på staden området. Är det någon som är intresserad så... Ja. Men just att man inte springer för att har man då någon kastknä eller sånt där så går man snabbt och det är jobbigare än vad man tror. Vad händer om man börjar springa plötsligt? Då får du en varning och sen får du blått kort. Jag tror du sa, då får du en varning sen för att blotta dig. Jag tänkte, nej, okej. Okay. Jag är ju flera som spelar med cykelbröd, han blottar sig lite kan man säga. Ja, just det, du har någon rutin om det. Ja, just det. Det är lite konturer som han helst vill slippa se. Och jag då som är kort och han är 2,05, jag har ju den där konturen ibland. Lite ansiktet tycker jag. Men, jag förstår det. Och så ska man spela fotboll i cykelbyxor tycker jag. Men jag bara, annars är de jättekul. Fy på dig. Ja. Nej, men annars är det skitskoj och det är jobbigare än vad man tror. Och det är bra motion. Alltså man går en timme snabbt och så har man ändå fotbollen. Så att, just det. Och det roliga är att det är vissa tjejer eller tanter som jag har spelat med 10-15 år sedan i Korpen. Och så plötsligt träffas man igen. Så det är faktiskt, det är kul. För om man spelar fotboll så är det tråkigt att vara ute och springa och tråkigt att styrketräna. Man vill ha en boll. Jo, men det är klart att det händer någonting när man får den där bollen och spela med. Alltså även om jag har inte spelat så mycket fotboll själv, men jag vet ju att
man slutar ju tänka på att det är träning till slut. Ja, precis. Det är bara för att det är kul. Jag tränar ju inte för att jag ska bli snyggare eller kanske hopplöst fall. Men det är alltså att det är liksom bra motion, utan det är för att det är kul. Mm, jag förstår det alltså. Ja. Men då vet vi lite om dig också. Ja. Och så fick vi prata om gåfotboll, och det är jag tacksam för att man fick in också. Mm. Men jag har ju också en liten del i podden där jag och gästen får improvisera någon minut eller hur länge man nu vill om ett visst ämne. Mm. Hur känner du inför att improvisera och sådär? Jo, det kan vi prova. Ja, men vad roligt. Ja, det är verkligen bara en rolig grej. Alltså, ja. Det är lite för, jag tycker då kommer hjärnan igång lite också. Mm. Så att, men då får du säga en siffra mellan 1 och 10. Men vi tar de här jobbiga släktingar. Åh, kanske någon blir jättesur. Ja, de lyssnar kanske inte på podden, får vi hoppas. Och du får inte göra reklam för den då heller. Jag utan, säga, jobbiga släktingar. Mm. Oj då, det kan ju vara känsligt. Ha. Ja, är det bara... Det är bara att säga om du kommer på någonting. Eller du kan, om du inte vill byta, alltså... Men det kan ju finnas ganska mycket roligt också, det här med jobbiga släktingar. Ja. Ja, men det kan man väl... Ja, absolut. Jobbiga släktingar. Ska jag prata hela tiden? Ja, precis. Okej. Nej, men jag tänker på det här. Om man har jobbiga släktingar och om man då har sms-kontakt med vissa, om man då råkar stava fel, alltså om det då är någon som heter någonting och så har ganska liknande namn och så ska man då snacka lite skit till en annan kompis som har det här namnet att nu har vi, fan har jag snackat med henne och nu var det så jobbigt för det här bla bla. Och så är det ju farligt om man då kan skicka till fel och just det. Det kan bli jätteväldigt jobbigt. Har du varit med om det till och med eller? Nej, men jag höll ju på för att ja, jag kan ha någon som har något liknande namn. Min syrra har det namnet som är likt den här släktingen. Så just det kan bli väldigt, väldigt jobbigt. Det kan det verkligen alltså. Och det kan ju bli, absolut kan det ju bli en stand-up rutin av det. Men det kan bli jobbigt i verkliga livet. Absolut. Så att, men annars har jag nog inte haft så där jätte... Nej, jag har nog haft bra släktingar. Alltså jag har ju släktingar som bodde i Spanien. Mm. Och då var det skitbra för att han bodde där nere. Och så att vi har en tokig präst här nere som är i Svenska kyrkan. Och han har kört stand-up innan han blev präst. Och då fick jag komma ner till Spanien. Just det. För den här prästen tyckte nog också att det var kul att stå och prata inför folk. De är inte vana med det. Just det. Så jag fick ett gig där. Det är ju fantastiskt. Ja, i Fuengirola heter det. Mm. Och då sa prällen att nu ikväll är jag inte präst utan nu är det bara stand-up. Och så körde han massa halvsnorskiga grejer. Han gjorde det också, Han gjorde det. Äntligen fick han det. Precis, han har längtat efter det. Så. Jobbigt om man råkar blanda in det i sina predikningar. Ja. Så att det... Usch, ja. Blandar ihop bladen. Så att det... så att, men det var inte någon jobbig släng, utan det var bara att det blev väldigt bra. Mm. Nej men usch, jag tror inte jag har sådär jättejobbiga släktingar. Men du har väl också, jag tycker du har sagt några lite roliga grejer ändå, och sen har du snackat någon minut tror jag kring det. Så, att, så om du vill så får du anse dig vara nöjd. Ja, faktiskt. Det blir bra. Men har du någonting som jag ska snacka om? Något som du ska göra? Jag är ju jättedålig på att improvisera. Men, någonting olika restauranger som du har varit på, dåliga eller bra, alltså restauranger överhuvudtaget. Olika restauranger, just det. Jo, nej, men det kan jag väl, alltså det är, jag tycker det är en väldig skillnad just när man går på restaurang också. Att jag har ju besökt en del såna här riktigt fina restauranger just när man vill utforska just hur god mat kan vara. Och då har jag lite white guide ställen. Ja, det är väl det som min ekonomi sträcker sig till helt enkelt. Det är ingen Michelin. men då har jag tänkt mycket på det. Att då kan det ju räcka med det ganska lite på tallriken. Och med varenda tugga är så mycket smak. Så att man blir nästan religiös av det. Så man blir, det blir en andlig upplevelse nästan, så jävla gott alltså.
Och så, men då har jag tänkt på att egentligen så, har jag nog, så kan jag nog uppleva samma sak på en sån här flottig pizzeria också. Mm. Men det är på ett annat sätt bara. Så då, alltså man kanske är vrålhungrig, man kanske är bakfull och sådär. Precis, är man bakfull så fixar man. Precis, men då, och då kanske det enda man vill ha är en massa fett egentligen bara. Ja. Så då kan jag nästan få en liknande upplevelse just av den där pizzan då. Sådär. Ja. Att man blir, det blir nästan också som en andlig upplevelse, att det blir så jävla gott. Alltså, men lagar du, gillar du att laga mat? Jo, men det gör jag faktiskt. Jag gillar att laga mat, men det är ingen avancerad matkonst. Nej. Det är det inte, utan, men alltså det är en favorit är väl typ att rosta rotfrukter i ugnen och, ja. Och sen kanske steka lite lax och sådär. Alltså sånt där, det kan jag väl få till rätt bra, tror jag. Men det är absolut inget avancerat, det är det inte. Nej, men jag tycker det är intressant, just med restauranger, alltså jag har varit, som sagt, har prövat alla möjliga sådana genom åren och men jag, ett av mina värsta restaurangminnen är faktiskt från när jag var i Thailand. Det var även där jag hade som jag åt några av de godaste rätterna jag har ätit. Mm. För det är så fantastiskt med deras råvaror naturligtvis. Men det var en restaurang, minns jag. Det var bara jag och så de jag var med då i Thailand. Det var bara vi i den restaurangen, ja. Som satt vid ett litet bord. Och sen var det kanske 10 stycken i personalen. Som av någon anledning, alltså, när de hade serverat, då ställde de sig bara någon meter ifrån oss och tittade på oss när vi åt. Och det var väl för att de skulle kunna ge service direkt. Ja. Men det var som att de stod och, alltså det var en obehaglig upplevelse, ja. Just att de för de verkligen tittade intensivt på oss, alltså vi kunde ju inte slappna av. Alltså man satt ju där och tittade, alltså vad fan är det här, alltså, men var det bra mat ni fick då? Jag minns inte, för det enda jag tänkte på det var de där blickarna. Ja. Alltså jag har inget minne av hur maten var ens. Det var bara jättekonstigt, alltså. Men det är likadant om man är i en klädesaffär och vill, om någon kommer och ber om, ja. En fråga om man ska ha hjälp. Jag tycker det är jättestressande, för jag är liksom runt och kollar. Skitjobbet när man står där när man står i kalsonger i provrummet. Ja. Och ska du ha hjälp? Nej! Ja, vilka feta lår. Ja, precis. Ja, det. Hur visste du att de sa det? Ja, till dig. Ja, men det säger de till mig också. Nej, men vad bra. Nej, men då har jag snackat lite om restauranger. Det var väl det jag fick fram om det, tror jag. Ja, men det är spännande. Ja, det är alltid spännande med sånt och sådär. Men vad fan, då tycker jag vi går in på ämnet. Då, som är lite tudelat kanske, men då lite Tyskland kanske. Och sen lite om att vara en mamma som inte kan laga mat. Du har bott i Tyskland en period av ditt liv i alla fall. Ja. Jag flyttade dit när jag var 20 och då var jag au pair, alltså barnflicka i en tysk hemsk familj. Mm. Mamma var alltid packad, hon var full hela tiden. Ja, och körde bil med barnen, så det var lite obehagligt. Pappan jobbade i ett företag och hade förhållande med sekreteraren. Mormor var också alltid full och två odrägliga ungar. Så det hände väldigt mycket i den där familjen. De hade två barn. En som var 1 och en som var 4. Och mamman, alltså hon, ja, muserande vin, det ska man dricka på förmiddagen. Så då drack hon lite. Och sen skulle hon köra iväg med ungarna. Så det var liksom, fy vad obehagligt. Ja. Hur visste du att han hade en affär med sekreteraren? Eller kom det fram? Eller det kom fram, ja, för morsan kom hem en kväll och var skitförbannad. Då hade det kommit fram. Och då sa hon, nu får du ta med ungarna, för nu ska jag lämna min man. Han har hittat en ny. Och så skulle hon ut och ge, alltså det var rena Dallas. Nu ska jag ut och också göra likadant, sa hon. Så nu ska jag... hon ska hitta en man också, ja, då. Ja, för nu skulle hon mästerplatsa på. Och sen så kom hon hem igen och då var hon ännu fullare. Och så, han fick inte upp. Så då var hon arg för det. Vadå, den man hon hade hittat, ja, han fick inte upp den. Nej, han hade också blivit för full, alltså det var helt... Men fy fan, vilken jävla soppa. Det var hela tiden, och sen så mormor ringde någon kväll, ja, nu kommer jag och hälsa på. Då hörde jag att hon var full i telefon. Nej. Jo, nej. För då hade hon varit och shoppat in i München och tagit lite vin. Så kom hon aldrig. Nej. Och så ringde polisen, då hade hon kört och krockat. Nej. Hon var full, hon skulle köra om en lastbil, hade inte sett den riktigt. Så hon kört in i lastbilen. Och då hade hon 2,2 promille, tror jag. Ja, alltså, det är ju otroligt mycket. Ja, alltså. Så hon skulle egentligen få ett fängelse. Men eftersom hon var då ganska gammal, var väl närmare 70, och gott om pengar, så hon betalade så att hon slapp
Mm. Alltså hon blev av med körkortet, men hon slapp i fängelse. Det var sånt där hela tiden. Och mamma skulle stå och göra någon kvällsmat och skära sallad. Och då hade hon tagit lite vin. Då råkade hon skära av halva biten, alltså översta biten av pekfingret. Oj. Då kom de in till mig också då. Med alltså fingret högst upp. Ja, vi måste åka in till sjukhuset. Och det var så forsam då liksom. Nej, men fy fan alltså. Det var sånt hela tiden. Så att, ja, det var väldigt spännande. Vet du hur de har det idag, eller? Nej, faktiskt inte. Jag tänkte jag skulle googla om de fortfarande är gifta. För att, ja. Nej, och sen skällde hon ju ut sin man för att han hade ju den här affären med någon tjej. Och så tog det väl slut. Och, nej, och sen var det när de skulle ut med kunder så drack ju båda två. Men frun fick ju köra. Mm. För hon sa att jag kan bli av mitt körkort. För hon var bara hemmafru. Mm. Men mannen fick inte bli av med körkort för han behövde ju det sitt. Så det var väldigt konstig diskussioner där. Så att den som är liksom, han behöver inte sitt körkort. Eller hon behöver inte sitt, och det gör inget om hon blir av med det. Och där fick man då ha 0,8 promille fick du köra bil. Mm. Men om det hände en olycka, då fick du bara ha 0,7. Så okay. Att du höll dig... Just liksom, det. Det var jättekort. Och det var inget pinsamt om man träffade tyska kompisar. Om man hade varit av med körkortet. Det var mer hur många gånger har du varit av med körkortet. Ja, det var det. För alla hade det typ. Ja, bara en gång. Jaha, ja, men då så. Det är inte så... Det var nästan status med att man skulle ha fler gånger. Jätte... Ja. Men så hade jag jobbat på resebyrå och jag jobbade i den här skoaffären Tack, så det var ju hade chef som hette Frau Schnopp. Just det, Frau Schnopp, ja. Ja, det är sant, ja, för det finns ju med i din stand-up. Ja, det är en sann historia. Hon var väldigt sträng och gick där, och man skulle kalla henne Frau Schnopp, och för att säger ju ni i Tyskland. Och Var hennes man också väldigt kort? Som nej, du... det var inte. Nej, det är inte. Okej. Han hette inte hans Schnopp, det var nej. Så hitta på det. Precis. Men sträng var hon i alla fall, så att man sa god morgon Frau Schnopp. Ja. Att jag är Frau Schnopp. Just det. Det var kul att det är sant ändå, ja. Att hon hette det. Alltså, faktiskt. Ja, för det, men det är klart att det tänkte man ju inte på. I Tyskland så är det ju inte samma grej som här i Sverige. Nej, alltså, det är ingen som heta Frau Schnopp där. Mm. Och när jag spelade fotboll så hade vi en som kallas Kuken. Och det betydde kyckling, för att hon var yngst som kallas Kuken. Mm. Och så då spelade jag fotboll med också Silvia, min kompis, bästa kompis, som jag fortfarande är kompis med. Ja, just det. Det var roligt. Det var 10 år och det hände mycket. Ja, jo, men det kan jag tänka mig. Alltså, hur kom det sig att det blev Tyskland nu igen? Alltså, eller var det... Ja, men det var nog... ville ju ut när man var 20 som au pair. Det var ju vanligt. Och så tyckte jag att Amerika var för långt borta. Mm. England var lite konservativt. Och sen hade vi mamma ha släktingar i Tyskland. Så tänkte det är bra att kunna tyska lite bättre. Mm. Mm. Så blev det ju München, och det är ju ganska konservativt där, för det är katolskt. Mm. Så att, och så bröt jag benet när jag bodde i München. Jag hände mycket där. Okej, hur gick det till? Ja, det var väl en kväll som lite öre och sådär. Så jag blev påkörd, min kompis också som var norsk då. Alltså. Blev påkörd båda två. Ja, det var väl vårt egentligen lite. Var det när ni gick över gatan enkelt? Ja, just det. I München ska man inte bara gå över gatan, utan man ska gå och kolla lite om det är... Ja, okej, ja. Just det. Så då hamnade vi på sjukhus båda två. Och det var ju också en upplevelse där med tyska läkare. Är de inte väldigt effektiva ändå? Alltså jag har någon fördom om tyska att de är så effektiva och strama. Ja, men kanske inte alltid det här, alltså kanske inte alltid som mjuka i kanterna när man snackar. Alltså, men det kanske är fördomar. Det finns väldigt hierarki. Alltså man skulle säga ni där och det var så, men då är det exakt som jag tänker mig i så fall. Ja. Och det var också, sen var ju då där fick man ju man kunde åka ner och köpa cigaretter och öl i kiosken. Mm. Och sen så åkte vi in till uppehållsrummet så att alla och drack öl och rö. Så att läkaren får liksom titta in där. Så andra från västen, det är ronden nu. Jaha, så hoppar man tillbaks då. Mm. Jag tänker efter, fan vad så jag luktat så. Ja, herregud alltså. Shit, men det var liksom, vem ska det till kiosken? Ja, då ska jag ska muserande vin och han ska ha 2 paket rått hända starka. Men shit, det var ju riktig fest att bo där på sjukhuset. Alltså. Och sen var det en gubbe, han hade väl
lite flört med olika tjejer. Och då, mm. när de kom dit, då hade han upptäckt att nere i kulvertarna, där stod sängar som var lite sönder. Mm. Så då flörtade han och sen så åkte han ner med henne då, nere i de här kulvertarna. Och ja, okay. använde de söndriga sängarna om man säger så. Jävlar mig alltså. Det var väldigt spännande. Det ja. Låter väldigt spännande även där. Alltså du hade det spännande överallt. Ja. men alltså... nu berörde jag lite grann, men jag är ju alltid lite nyfiken på just hur det är. Alltså man har ju ofta lite fördomar som sagt om andra länder, alltså hur folk är. Alltså. Mm. Men just, känner du att det var en stor skillnad i mentalitet i Tyskland alltså, jämfört med Sverige? Alltså? Ja, för det första, det är ganska nyttigt för att de tycker att svenska tjejer har jättedåligt rykte. Okay. Vi bara dricker och är väldigt lätta på foten, alltså hänger med killar hem. Mm. Det var liksom, är det från Sverige, då dricker ni mycket och ni ska alltid sjunga när ni är fulla, ni svenskar. Som våran bild av österrikare, eller på så, nästan med durspelet och ja. Det är så otroligt stereotypa bilder. Men fortsätt, ursäkta. Men de tyckte att vi svenska tjejer det här liksom, lätta på foten. Och sen, jag tyckte att tyskar är väldigt, alltså på jobbet har de en stil, det ska vara ni och du ska vara sådär väldigt, jag var på resebyrå, det var jätte, alltså ofta någon blir inkallad till kontoret, alltså till chefen och kom storsutande ut, för det var, då hade de bokat för få resor, jag blev inkallad, så ja, från Westin, jag har sett att ni umgås för mycket med Frau von Stern, varför då? Ja, hon är med i facket. Mm. Och då försöker jag förklara, men jag är från Sverige och det är jättemånga som är med. Jag var ju med i facket. Mm. Nej, jag vill inte att ni umgås så mycket med henne för då kan hon försöka övertala er att gå med i facket. Så det är liksom jätte... Och sen var man då på den här ölfestivalen, oktoberfest, och då fick man säga du. Ikväll får du säga du till Marie. Jag heter Anne-Marie, sa hon då. Mm. Och sen nästa dag så ska du säga nej. Okej, så det var väldigt uppdelning mellan det privata och jobbet kan man säga. Ja, precis. Mm. Och Silvia också, min kompis, det var väldigt strikt på jobbet. Men sen när vi var ute och spelade fotboll och då var det liksom fest. Och, så de håller väldigt isär. Och de tycker väl att vi svenskar är mer... Ja, vi kan ju vara liksom på samma sätt när man är på jobbet som man är privat lite. Precis. Men de håller isär där väldigt... intressant. Och, ja, och så just det här hierarki, man ska säga herr von, eller doktor, professor, väldigt viktigt med titlar. Just det. Nu är det ju som sagt södra Tyskland och det är rätt många år sedan, så jag vet inte om det har varit norra Tyskland, så tror jag de är lite mer som vi. Okej, är det mer konservativt i södra? Ja, eftersom de är katoliker där och det är de ju inte i norra Tyskland. Är det protestanter mer som vi då där? Ja. Men jag vet faktiskt inte om det är fortfarande att man ska säga ni. Det kan nog vara i affären om man inte känner varandra. Ja. Men shit. Så att, och vi var kända också att vi hade väldigt med den här pedagogiken i Sverige, alltså hur vi är mot barn, de har mycket strängare i skolan också. Alltså där kunde man fortfarande få en lavett. Var det det katolska som spelade in där också kanske? Ja, läraren fick säga du till eleven om de är yngre. Mm. Men eleven ska säga ni från Müller. Okej, Så att, och de tyckte nog att vi var lite mesiga i Sverige. Alltså att vi har för mjuk stil mot barn. Just det. Och det fritidshem fanns nästan inte för att mammorna var hemma. Alltså okej. Fick man barn, då skulle du inte jobba mer utan mannen tjänade så pass mycket pengar. Så det var mannen som jobbade och du skulle snällt vara hemma. Hade de, jag tänker i Sverige hade vi ju sambeskattning för länge sedan. Just det här att man, alltså, om du känner till det, jag vet inte. Men det var väl en form av beskattning som gjorde att hushållet beskattades för den sammanlagda inkomsten på något sätt. Det var väl... Och att de man tjänar helt enkelt inte så mycket på att båda jobbade. Okay. Och det gjorde att kvinnorna blev hemmafruar då för att om kvinnorna också jobbade var man ju även tvungen att anställa någon som ska hand om barnen. Ja, och då blev det en kostnad där och så att jag tänkte om det kanske var något liknande system där i Tyskland alltså. Det kan det nog vara. Alltså männen tjänar så pass mycket mer så att kvinnorna var oftast hemma när de hade fått barn. Och skulle de börja jobba senare, då var barnen hos mormor eller farmor. Alltså de är väldigt där ute på landet. Ofta att farmor och föräldrar bodde längst ner i huset. Och sen de andra barnen i
i våningen ovanför och sen andra syskon där uppe. Så att på gott och ont. Ja. Alltså, men det fritids var inte vanligt. Nej. Och jag kan ju tycka det jobbigt som är från Sverige då att jag tycker ju inte jämställdheten hade kommit så långt för att jag ska jobba hemma och jag som gillar fotboll och jag gillar att spela teater och ute. Och precis, liksom. Så att jag var nog bra att jag fick barn i München. Det var nog tur det. Ja. Alltså, har du prövat att köra stand-up där i Tyskland eller? Nej, det har jag inte. Skulle du vilja det eller? Alltså jag vet, jag pratar ju flytande tyska för jag bodde ju där i 10 år. Men jag vet inte 17 om det hade... Då skulle man nog gå på någon klubb först och kolla hur det funkar. Ja. Och nu skojar jag ju en del om tyska. Jag vet inte om det hade varit så populärt bland dem. Alltså, jag har nog fått titta först hur de gör. Jo, men det är nog klokt. Ja. Och se lite kanske vilken typ av humor som får. Alltså, lite sånt kan ju vara bra att kolla upp. Alltså. Sen vet jag inte om tyska har några stand-up-klubbar för de är så jävla tråkiga. Ja, det kan vara så. Jag vet en sak som har varit väldigt, som har varit i alla fall väldigt stort i Tyskland i spoken word och poetry slam och sånt där. Så, alltså, helt enkelt poesi som är skriven för scen. Alltså, det vet jag att ska man hålla på med det och satsa fullt ut, då är det jättebra att kunna åka runt i Tyskland och turnera. Okay. Det, just för att jag var inne i den världen innan stand-up. Just och då att, är det på tyska som det är? Jag tror att man kanske körde på engelska kanske man då kunde köra, men jag vet inte, det allra bästa är väl säkert att lära sig tyska där då och kunna köra. Men då kanske de inte, alltså jag vet ju inte om de uppskattar poesi med humor då, utan då kanske det ska vara allvarligt. Ja, precis. Men jag vill tro att det finns, att alla har humor någonstans. Och att det är klart man kan säkert åka runt och köra stand-up även i Tyskland, det kan jag tänka mig. De tjejerna jag lärde känna när jag spelade fotboll, de hade absolut humor. Alltså de ute på landet, de tuffa tjejer och de skojar. Så att det är just att de hade väldigt skillnad på yrkeslivet och fritiden, hur de var som person. Just det. Men de tjejerna, Silvia hade jättemycket humor och det var tack vare henne som hon tog med mig till sitt lag och väldigt sådär schyssta. Och ja, shit. Och det finns ju överallt, finns ju sköna människor. Ja. Så det är klart att det finns ju även där. Ja, som och säger. Jag tror att Berlin skulle också gissa. Det var att jag har inte... Jag kan tänka mig det. Alltså jag har själv inte heller, jag har inte hört så mycket om det. Nej, det borde man titta, för Berlin är inte så himla långt ifrån om man skulle... Det är ju inte det. Och men precis, att kanske köra på engelska åtminstone. Ja. Det är väl det som blir för min del, för dig. Alltså om du kan flytande tyska, då kan ju du köra på tyska och det måste ju bli ännu bättre. Alltså. Ja, för jag är inte så lika bra på engelska. Nej, men då ska du ju köra på tyska. Ja. Det... Men visst, om jag ska göra en flauschnopp, då funkar inte det. För... Nej. Nej, just det. Men skulle du vilja bo i Tyskland igen, tror Nej. Du? Det kände du inget sug efter? Nej, alltså jag är helt färdig med det. Dels är jag jätteglad att jag inte fick barn där. Jag tycker vi har mycket, som jag jobbar inom skola, vi har en fin pedagogik i Sverige. Ja. Hur vi jobbar med barn och att man tar vara på alla, att man ska se liksom till varje barns styrkor eller positivt. Det där var det med, om du inte är med så får du en... Det var en örfil alltså. Ja, precis. Så att jag vill inte bo där. Och jag då som, dels med teater. Jag kunde inte vara med på teater därför att de hade riktigt de hade humor men inte riktigt samma humor. Ja, just det. Så att jag var ju med i teater när jag kom tillbaka från München. Och maten är också god, men jag gillar svensk mat och man värdesätter nog jämställdhet och det tycker jag har kommit längre. Men jag tror vi har nog det. Alltså, det låter ju på dig som att vi har det i alla fall. Jag hade inte så bra koll på det faktiskt, men det var intressant att få höra det faktiskt. Men jag tänker, nu har du ju pratat om en del riktigt jobbiga upplevelser i Tyskland, men har du nämnt din värsta upplevelse? Eller du kanske inte ens vill prata om det. Det kanske finns en anledning till att du inte har nämnt. Jag tycker alltid lite kittlande med sånt. Alltså. Läskigaste eller värsta? Det kan vara, eller någon upplevelse som du känner att du kanske vill berätta om. Det,
Det kanske inte ens måste vara den värsta, men... Nej, men det var då när jag låg på sjukhus där i 3 månader och hade brutit benet. Det var så fruktansvärt tråkigt. Just det, det kan jag tänka mig. Ja, alltså. Och dels delade ju rum med någon gammal kärring. Oj då, som gnällde då hela, ja, eller som stönade av smärta, ja, och så översvarade hela det hela. Och bäcken och sånt, vad trevligt. Ja. Oh. Och sen så kom en annan kärring och då... Så kom hennes gubbar och var de lite halvhånglade. Och jag låg där och fy, alltså, det lät inte roligt alltså. Titta på en bit som sitter uppe på bäcken. Eller titta på någon som håller på och hånglar, ja. Det var skitjobbigt. Herregud, du låg i mitten där mellan. Och då fick jag hoppa gubbarna där uppe hos rummet. Och ja. Supa istället var det lät, ja, det lät ju trevligare. Ja, det men, och jag har egentligen börjat plugga då, så jag missar i början, men då kom mina kompisar med läxböcker. Så de här fyllegubbarna i uppehållsrummet, de hjälpte mig. Men ja, okej, okay, ja, men det var ju schysst, ja, i alla fall. Ja, det blev lite roligt där. Ja. Men nej, och det här var komplicerat benbrott jag hade, så det tog en stund liksom innan det läkte. Just det. Och det var nog tråkigt att ligga där bara. Det var skittråkigt och... Ja, man hade inte så mycket att TV kunde man ju titta på, men det var ju någon gnällkärring. Nej, nu ska jag stänga kvart och åtta, vill hon sova. Ja, just det. Ja. Nej, ja. Nej, men usch. Nej, det var inte kul. Det lät fan inte roligt. Nej. Alltså, det gjorde det inte. Och Per-familjen hälsade inte på mig, för då hade de ju fått någon ny upp här, så då var ju inte jag intressant längre. Nej, men just det. Men... Fan vad sorgligt. Fy fan vad sorgligt. Så det var nog det tråkigaste. Ja. Nej, men fan då, det var spännande att snacka om Tyskland och sådär, men då kanske vi kan gå in på det andra vi tänkte snacka lite om här. Att, för jag vet, det är ju en sak som du har skämtat en del om och även drivit lite mer på Facebook med lite inlägg, att just att du inte anser dig vara så bra på att laga mat. Nej. Hur alltså, har du alltid haft den känslan i dig på något sätt, eller att du... Nej, men det är väl det. Jag är nog väldigt mycket känslomässig. Alltså det jag tycker är kul, det gör jag väldigt gärna. Mm. Jag lägger mycket tid på att sticka iväg på fotbollsträning eller stand-up. Jag kan åka liksom upp till Stockholm, Norra Brunn för 7 minuter. Mm. Och jag tränar så in i, för jag tycker, alltså så är du säkert också. Mm. Du reser ju för du tycker det är så roligt med stand-up. Ja, verkligen. Ja. Men det jag inte tycker är roligt, där blir jag som en liten unge. Så jag tycker det är så jäkla tradigt. Mm. Så när jag ska laga mat... Dels vet jag aldrig vad jag ska laga. Mm. Så när jag läser ett recept, alltså innan jag bodde i Malmö, innan jag hade barn, så hade vi tjejmiddag och alla andra var så jävla duktiga. Så när jag skulle då kolla recept, så var jag ofta så stressad. Och när jag stressade, jag hoppar över vissa rader recept. Okay, yeah. Så det blir jättekonstigt. Mm. Hade jag missat någonting. Ja. Alltså fan vad stressad man är dålig på att säga om man hoppar över. Och ska baka bröd så här, hoppa över mjöl så här. När jag är hungrig, så är jag så jävla hungrig, så då hoppar jag också över. Alltså det blir jättekonstigt. Ja, okej, okay, just det, intressant. Vad god sås, sa hon. Ja, men det är samma som du hade på din tjejmiddag. Nej, sa hon, det kan ju inte vara, för den skulle vara inne i ugnen. Och shit, det hade jag ju missat. Och ja. Ägg och så här, jättekonstigt. Just det. Så jag blir ofta stressad och handlar och jag tycker det är tråkigt och då ska det gå fort. Och nu har jag till exempel i fredags in i ugnen med någon färdig pizza. Och då ska jag ta ut, och då bränner jag mig från den jävla ugnen för det här så bråttom. Ja, just det. Jag ofta så här, du har ofta så här, ja. Låser på fingrarna. Precis. Och sen så går jag och spelar piano mitt i uppe, för jag tycker det är roligt att spela piano. Ja. Och då tror jag att maten liksom ska liksom bli färdig av sig själv. Ja, så det blir ofta bränt och det blir torrt och intresset. Det, men jag tänkte just det, att det är väl det det bottnar i. Alltså, ja. Alltså det är väl, jag tänker, det är klart att du kan lära dig att, alltså du skulle kunna laga god mat, men det handlar väl om det, att du inte vill då. Nej. Göra det helt enkelt. Och jag är dålig på att planera, jag ofta sådär. Är din man Hasse, är han bra på att laga mat då? Ja, som tur var. Alltså han är mer cool. Då han kollar vad som finns och han tar sin tid. Mm. Det är det som jag inte har. Jag har inte Nej. Tålamod. Jag har jättedåligt tålamod. Så egentligen borde jag inte jobba inom skolan, för jag har inte tålamod. Mm. Och barnen vet att när jag lagar så de är
de är väldigt snälla, för att ibland är det fan inte gott. Alltså. Det var nämligen en fråga jag hade med också, så här, vad dina barn säger, men de är snälla helt enkelt. Alltså, bara, det är pinsamt, men det blir ofta, om jag ska iväg till exempel, då blir det potatisbullar, de ska bara in i ugnen och så får de bacon och lingonsylt. Det är fan gott alltså. Det är gott. Det är faktiskt inte fel med det. Nej. Men det är mycket sådär halvfabrikat. Jo, det är ju enkelt att få till det. För det var någon som träffade mig på Coop och sa, ska du köpa? Vad ska du köpa? Nej, men jag ska ha korvstrågan också. Jag ska ha sånt här pulver som man blandar ner. Ja. Men fan, det behöver du väl inte, sa han. Det är ju bara att ta lite extra, vad det nu var. Ja. Tomatsås eller ketchup. Men då har jag liksom påsar i min räddning. Ja, just det. Lassan jätter i köttfärs och så köper man något paket och då... Och så in bara, ja, just det. Så att jag skulle vilja lära mig laga god mat, men det tar ju så tid och så tycker jag det är tråkigt. Så att jag är en typisk bröd, äter mycket bröd, mackor, och det är inte jättenyttigt, men flingor, filmackor, det är mitt. Så att på helgerna, Hasse, jag kan städa, jag diskar och så får han laga mat. Ja. Men jag förstår alltså, men det är väl, jag tycker det är väl också rätt befriande, tänker jag, att man får vara som man är också, tänker jag. Jag tänker det, att vad fan, man måste inte vara bra på allt alltså, och ju ingen är ju det heller. Nej, det är bara ibland är det synd om barnen. Sen förstår jo det är väl absolut, så jag kan förstå din känsla där. Ja. Alltså, i och med att det är klart, mat är ju en viktig del av men, och jag tror att det går i arv. För min mamma, vi är ju fyra syskon. Hon tyckte det var jättetråkigt, jättejobbigt. Så att, du ska laga mat, vad jobbigt. Så jag har fått med mig att det är jobbigt att laga mat. Och tyvärr har jag väl fört över det på mina barn. Ja, de också tycker jag. Så att det är ingen, för jag sa någon gång, men Elias, nu är du 16, kan inte du börja laga mat till mig istället? Men han håller ju på och skruva upp sin mopp istället. Ja. Men jag förstår. Alltså, men, var din mamma bra på att laga mat? Nej, precis. Alltså, hon tyckte inte heller det var kul. Hon tyckte inte om det heller. Nej. Så jag tror att hon har fört över det till mig. Att just det. Det var jobbigt. Och hennes mamma, alltså, ingen har tyckt att det var roligt? Eller? Nej, det vet jag faktiskt inte. Men nej, i vår familj är det nog ingen som tycker det är sådär jätteroligt. Nej, inte Hasse heller egentligen. Jo, han tycker det är okej. Han tycker det ändå, ja. Men det tar tid, jag tycker det är dyrt och jag uppskattar ju god mat. Men jag hade hellre haft typ nakna kocken hemma, alltså en städerska. Ja. Hellre någon som kunde bara fixa maten. Ja, nej, men jag förstår det. Nej, men jag kan ju säga själv också att jag är verkligen heller ingen expert på att laga mat. Men det jag har kanske som inte du då har, det är väl att jag har väl i alla fall ett visst intresse för det. Så att jag försöker, alltså jag kan tycka det är lite kul att försöka få till någonting ibland. Så här, men tänker du mycket på vad du äter, att det ska vara nyttigt eller? Jo, men ganska mycket ändå faktiskt. Det gör jag nog, att jag försöker att... Alltså jag försöker ju ändå att få i mig de grönsaker jag behöver och sådär. Och ändå... Jag tycker du har stramat åt dig lite. Jo, men lite grann. Alltså. Kaggen är borta. Ja, den enorma ölkaggen är borta. Jo, har du börjat träna med? Jo, men jag har ju det. Jag har ju börjat att träna också. Jag tycker jag mår bättre generellt av det. Och sen tycker jag, och det är kanske nästan den största drivkraften, att jag märkte att när jag blev lite smalare och började träna så blev jag tyckte jag blev lite bättre på scenen också. Yes. Alltså, jag vet inte om det är att jag kände att jag fick lite mer energi. Alltså, jag... Ja, de dräglade fram och kastade sina trosor upp. Det har hänt mycket och ofta gånger. Vet du. Många gånger, ja, precis. Stage dive. Nej, men jag tycker nog att det... Jag menar att det blev bättre för att du fick mer energi och orkade bättre? Ja, men lite mer alert inbillar jag mig att jag blev. Alltså jag är ändå inte någon som... Alltså, du vet ju det, att jag är ju ingen som rör mig så mycket på scenen. Nej. Men däremot så känner jag att jag fick lite mer energi just när jag har gått ner lite i vikt. Och sen tror jag det också att jag känner mig snyggare också. Ja. Och det gör ju att jag får ett självförtroende som gör... Det kanske mest det är egentligen. Att jag tror att jag har en annan hållning ibland nu när jag går på scenen och det ser publiken och då slappnar de av med det och då kanske det går bättre att skämta med dem också så. Men det blir väl en ond cirkel ibland, tycker jag. När man är stressad hinner man inte laga bra mat, och då slänger man in något gott onyttigt,
Och så är det ju. Snabb ja, socker. Och, ja. Jag sitter och är man ute på, alltså nog, kanske om man säger att man är ute 3-4 dagar i sträck och uppträder också och är iväg, inte bor hemma då på ett tag, så då blir det ju också sämre mat och det kanske blir öl på kvällarna också efter giggen och då, det är klart att det är ju inget jättenyttigt liv, det är det ju inte. Men ack så roligt. Ja, det är gött också, man får unna sig det. Det får man verkligen göra så här. Men ska jag säga, jag tror nästan, jo, det kanske vi var inne på, alltså om det fanns någon maträtt som du känner dig trygg i att laga, men det... Men det inte jävla skit. Det är egentligen... det är egentligen bara om det är, om det är pulver. Alltså det var det som du kan blanda med någonting. Eller så. Mm. Det var det som var... Jag har ingen maträtt som... Nej, jag tycker bara det är så jävla tråkigt. Mm. Jag tycker det är riktigt tråkigt. Kan du skämmas över det? Alltså den här grejen. Ja. Alltså, jag tänker med de här rådande normerna som är ju skit för det mesta. Mm. Men jag tänker det finns ju en norm att lite som att man ja, men, kanske att en mamma ska kunna laga mat och jag tycker vad fan det kan väl lika gärna pappan göra vad fan. Ja. Men jo jag blir alltså varje gång jag tittar på Mästerkocken på TV så säger det hade varit min värsta jävla mardröm. Vakna upp och vara med i programmet. Ja. Och säga så Sanna, nu ska du komma fram och titta. Jag hade inte kunnat koka pasta. Alltså, varenda gång jag ser program så säger jag, åh vad glad jag är att jag inte är med i programmet. Mm. Det är så, alltså, jag har betalt massa tusenlappar för att slippa vara med i programmet. Jag förstår. Och sen tycker jag det är så jävla tråkigt att sitta och titta på unga som är med i barnens program. Och hela Sverige bakar. Och Mästerkocken junior. De är så jävla, de är så avancerade rätter. De här barnen lagar också. Ja, helt otroligt. Ja, men verkligen alltså, för fan. Sitta och laga mat. Nej, alltså det tycker jag är jättemycket matlagningsprogram. Men jag har dåligt samvete. Dels för mina barn att de ska få nyttig mat borde de ju. Så inte bara chicken nuggets och pommes frites med en jäkla helg liksom. Processad mat eller röndrickad. Jo, men det är nog processad mat. Ja, men det är väl sånt i alla fall. Ja, och sen, det ingår väl en massa skit i det naturligtvis. Ja, men, en massa farliga. Ja, shit, jag verkligen. Och sen det värsta är om någon säger, åh, vi kan träffas hemma hos dig så kan vi laga mat tillsammans. Mm. Det vill du inte. Nej, alltså. Jag kan inte det. Bra, sen, då lagar ni mat och så går jag och dukar bordet. Mm. Jag blir så nervös jag kan inte. Nej, men jag förstår. Fixar inte det. Mm. Då kan jag kan tycka det är kul att fixa med dukning och lite sådär, piffa till lite. Mm. Men nej, fan, inte laga mat. Nej, men fan, det ska bara vara färdigt och så äta. Ja. Fan vad spännande. Jag tycker det var spännande att snacka om för att nu för som sagt jag har hört dig skämta om det här och prata men jag märker ju nu att det är från djupet här verkligen. Ja, det, du ser, jag har ju R här. Ja. Det var ju fredags när jag skulle shit, det här är ju helt i ugnen så så hade vi bråttom och så blev kocken på mitt jobb, han var helt, vad har du gjort på han? Ja, det är lite bränning. Ja, just det. Men fan vad spännande ändå. Så på ja, men som sagt, allt har ju med intresse att göra. Ja, man så är det ju. Så blir man ju duktig på det. Så är det verkligen. Men du, det har varit skitkul att sitta och snacka. Alltså jag hade gärna snackat mycket längre, men tyvärr måste jag med en buss om en stund. Ja, det känns som att vi har avverkat det vi skulle snacka om, tror jag, faktiskt. Det var jättekul bara att få sitta lite egotrippad och bara sitta och prata om sig själv. Ja, men verkligen. Och det har ju flyttat på jättebra. Det var första gången du var i en podd. Ja, jag tycker du ska vara med i fler poddar. Tror jag, absolut. Oh, det är så intressant. Men... Ja, jo, men det tycker jag. Tycker jag absolut. Alltså. Ja, men det var kul. Jo, nej, men är det något du vill göra reklam för? Alltså, något som händer framöver, eller... Alltså det här, jag kan säga att det här kommer ju ut, nu spelar vi in det här på en, det är söndag och torsdag, nu till veckan kommer det här ut helt enkelt. Okej, nej just nu är det väl, det har varit rätt så mycket gig men nu framöver är det lite mindre vad jag vet. Jag ska kolla runt lite. Mm. Jag har varit iväg så mycket så jag tänkte att jag skulle vara en trevlig fru lite. Ja, men mamma. Men det kan ju vara bra också. Och sen ska jag kolla vidare. Jag har något i november, men jag får återkomma först nu. Ja, men absolut. Men jag tycker i alla fall ni som lyssnar ska hålla utkik efter Sandra Westin. Om hon uppträder på någon stand-up-klubb nära er. För hon är fantastiskt rolig. Så att jag tycker hon är väldigt bra. Tack. Ja, du. Men du, ha det fint. Så hörs och ses vi.